frågan, vad gör killen? Ja, men det är inte klokt alltså. Jag trodde han rakade in den liksom mot helvete. Då är vi tillbaka, Allsvensk torsdag, och jag och giganten ska kolla på helgens matcher. Och vi har precis tittat på när Djurgården åkte ur Europa League mot Klusch i en tuff match. Tråkigt, men det är sånt som händer. Malmö hade en lättare resa och vann hemma med 5-0. Så att ett svenskt lag vidare i alla fall. Och vi tar titt på helgens matcher och börjar på lördag. En match på lördag, Örebro-Sirius. Vad tror du om den, Sagge? Ja, en match på lördag, 15.00, Örebro-Sirius. Och just nu står Sirius i 2.35 borta. Jag kan väl säga direkt att jag spelar inte Sirius till det oddset. Ja, det har inget med att göra att Sirius är ett förbannat spännande lag i år, absolut, med Sugita och Vecchia och flera andra spelare som gör det riktigt bra. Men just det här, Sirius 2.35 nu på bortaplan på, mot ett Örebro som jag fortfarande tycker, alltså de gör prestationsmässigt och resultatmässigt helt okej insatser. Ja, du var lite imponerad här i veckan senast i måndags. Ja, jag tycker det, va. De till exempel, de slog väl MFF hemma med 3-2. Ja. Och ändå blir de så otroligt nedvärderade alltid. Jag är försiktig, och ska man spela mot Örebro då ska det åtminstone kännas rätt i oddsen alltså. Nej, jag har inget spel just nu på den här, utan det här är typ en sån här match man behöver ha lite mer info om lag och vilka som kommer att spela från start och så vidare. Då gör vi så att vi hoppar vidare till söndagen då, och första matchen, det är 3-14-30 matcher, och vi börjar med Falkenberg hemma mot Hammarby då. Vad tror vi? Ja, en jäkligt trevlig allsvensk söndag här faktiskt med det blir matcher. Och Falkenberg Hammarby. Alltså för det första, det är ju på något sätt Bayern till 1.72 med den här formen som de har. Det finns inte att spela liksom. Nej. Vilket då antyder ju till att pluslinan borde vara intressant. Men jag är inte helt trygg, utan det är också svårt. Jag tycker att nu är vi inne med 10-11 omgångar kvar, och det känns som att marknaden kommer rätt på allsvenskan nu. Jag hittar inte på samma sätt, även fast jag har några fina senare som vi ska gå igenom. Nej, jag är mer på samma nivå, även om jag tycker att kaoset i Hammarby, det är lite, folk går ut och gnäller i media, folk är inte så nöjda, det börjar pratas internt och lite mer på forum och på Twitter att spelare och ledning vill att Billborn ska kliva åt sidan och lite sådär, och det, sånt kan ju liksom, det kan stärka gruppen om Billborn har omklädningsrummet. Har han inte det så tror jag att det blir tvärtom, och då tror jag att det kommer bli tufft för Bayern att vinna den här matchen. Och just nu får man plus 0,75 på Falkenberg till 1,94, och är det något spel och någon sida jag ska ta, då är det den. Absolut, hemmalag, naturgräs också, va? Ja. Det tror jag i alla fall. Men Falkenberg är starka hemma. De är som förlust- och vinstraden här till höger ser inte så kul ut, men det gör inte AIK heller. Nej, men vi är helt överens. Ja, vi gör så att vi hoppar vidare till Helsingborg, Östersund. Detta Östersund som vägrar att förlora. Precis. Och just därför Helsingborg hemma till 2.15. Jag någonstans blir sugen att spela det alltså på hemmaplan. Alltså de har spelat upp sig nu också, och Östersund må vara svåra att slå. De har överraskat positivt i årets allsvenska, men samtidigt alla lagen förlorar matcher. Det är liksom dags nu att för Östersund att lägga mot Helsingborg här nu, för att vi har någonstans tippat Östersund i botten, och nu har de tagit mer poäng än vad vi hade trott. Men det brukar i det långa loppet mattas av liksom. Men lite så. Och jag tycker HIF har sett bra ut på slutet. Alltså de, ja, jag är beredd att hålla med. De har verkligen liksom spelat upp sig, om man får säga så. Ja, och sen har vi ju lite
Det är fortfarande lite coronatjafs i Östersund och Östersunds precis. De hade lagläkare sa upp sig idag för att de inte har skött saker och ting så bra, tror jag. Så att det stormar lite kring klubben, sen om det hjälper eller skälper det vet jag inte. Men jag är också lite inne på det att någon gång måste det väl ta slut, även om de ser ganska starka ut. Östersund, så tycker jag att 2-15 hemma på Helsingborg absolut inte är ett dumt spel. Så vi lägger den till listan, så får ni hålla lite koll på rörelser och älver och trupper och hur det ser ut. Sen tar vi oss till Malmö då. Malmö tar emot Häcken, ettan och tvåan i tabellen. Ja, och om man liksom, jag tycker så här, man blundar lite för tabellen, så ligger Häcken just nu tvåa. Men det finns en radda av lag som, där alla är jämna och där alla slår varandra lite grann om man tittar till de här topp 6-7. Och att det här att Häcken ligger tvåa just nu har mindre betydelse, tycker jag. Alltså här får man nästan 1,90 på MFF. Och det är inte ofta du får raka ettan till 1,90 på MFF. Och jag tycker att det är bara att spela MFF liksom rakt av till 1,90. Mm. Oavsett om det inte har sett optimalt ut. Idag har varit det ju slakt här i... Ja, de behövde nog inte ta ut sig alldeles för mycket. Men det ger ändå en positiv energi. Absolut. Liksom. När gubbarna får... göra mål och en 5-0 mot Zagreb här och Nalic fick göra mål igen, Larsson, Riks och Isak Delin. Och vi har ju sett också att Häcken är väl ett av de lagen som Malmö har ju tappat lite poäng på senaste, och lagen bakom har haft chansen att ta in både Häcken, Elfsborg, Norrköping och även Djurgården, men inget av lagen har gjort det riktigt. Och det känns ju också som att Malmö har kommit undan på något sätt och att de kan fortsätta på det, och det har vi ju sett med Häcken, att Häcken är ju lite falla på mållinjen, choka lite när det gäller, känns det som. Så att jag tror också att det är så att Malmö bara kanske är tillräckligt bra för att vinna här till 1,87. Så vi tar Malmö på den här sidan, och så studsar vi vidare till ett Göteborgs derby ish i alla fall. Elfsborg tar emot Göteborg hemma, och sista matchen hemma för Jesper Karlsson. Ja. Mm. Och här kommer gigantens drag. Ett mycket oväntat kan man nästan tro. Och det finns flera faktorer. Framförallt är det ju odds och lina och så vidare som spelar in. Och det här med kunskap om lagarna. Så jag har ju sagt väldigt länge att jag tycker Elfsborg inte är... Ett topplag, även om de nu har ligger trea i tabellen, så tycker jag att de är lite ojämna. Och tittar man på raden igen, så de har alltså vunnit 8 av 21 matcher. Mm. Och det för mig är att man spelar, vilka var det de hade hemma förra veckan? Det var Häcken, va? Stämmer. För det var vad fick man? Var det 2,05 eller sånt där, va? Tror jag. 2,20 från början, eller? Ja, jag tror det. Och sen så gick det ner lite mot start. Eller det var kanske var tvärtom. Det kanske gick upp mot start förresten. Vänta nu, jag måste kolla. Det gick nog upp. Inte det var... men det kan inte ha varit 2,05. Det måste vara högre än så. Ja, det var nollboll, tror jag. Exakt. De stod nog i 2,65. Hur som helst så stod de i... Jag har det här nu. Precis, det var en nollboll, ja. Så var det. Och det var skälet till att jag spelade dem mot Häcken hemma. Det var för att det var nollboll. Och sen så blev det ju ännu bättre på Elfsborg. Det gick ju upp till 2,80 sen. Exakt, när det kom ut när mittbacken försvann. Okumo, exakt, inte var med. Precis. Och den här gången möter de ett annat Göteborgslag. Det är lite som derbykaraktär. Och det är det här jag menar då, att liksom Göteborg har ju varit en flopp poängmässigt i år. Men ska skillnaden verkligen vara så att mot Häcken ska det vara nollboll och mot Göteborg ska det vara minus 0,5? Mm. Jag säger pass, jag spelar Göteborg här. Får man plus 0,5, alla linjer egentligen, plus 0,5, plus 0,25, nollboll och även chansa på raka tvåan. Mm. Det är min tanke i den här matchen. Ja,
Och jag sticker direkt ut hakan och går emot giganten här för att jag tror på Elfsborg. Jag tror att det är... Jag är som sagt, Göteborg har blandat och gett och de fick en liten skjuts när Roland Nilsson tog över. Men nu vet jag inte om jag tycker att det ser så bra ut heller. Det gnälls lite i media där också. Och det är som sagt Jesper Karlssons sista match hemma. De är starka på Borås Arena även om det inte är som det en gång har varit. Så nej, jag tror att Elfsborg vinner här helt enkelt. Och till 2-10 så väljer jag att spela den sidan. Får vi se på måndag helt enkelt vem av oss som har rätt i den matchen. Och, det blir spännande. Ja, det blir kul. Då ger vi oss den sista matchen då. Djurgården tar emot Norrköping hemma på Tele2. Vad tror vi? Djurgården tar emot Norrköping. Ja, men det är en sån här liten klassisk toppmatch får man ändå säga. Och... Förlåt hörde, det tog stopp i min skalle nu. Det är lite roligt, låt det vara. Det var för att Bayern gjorde 2-1 rakt i ansiktet på mig. Aha. Okej, nu går vi tillbaka. Yes. Djurgården-Norrköping. Nej, men en klassisk toppmatch. Två konstgräslag. Jag tycker ju sett till oddsen att får man en nollboll på svenska mästarna hemma, Då tycker väl jag att den sidan är rätt att spela. Vad får man nu? 1,84 får man just nu. Jag är helt inne på samma linje som du. Jag tror att, som sagt, Djurgården torskade med 0-1 hemma mot Klusch idag. Och det var en insats som var helt okej. Den var varken till eller från. Klusch är ett bra lag, men de är framförallt ett fruktansvärt grisigt lag. Domaren blåste för precis allt de gjorde. Och jag tror att det sitter 15 spelare där omklädningsrummet och är fruktansvärt förbannade efter den här matchen. Och jag tror att de kommer ta med sig det på rätt sätt på söndag och knyta näven i fickan och bevisa att så här, när vi kan komma ut och spela på jämna nivåer där domaren inte blåser för allt, då ska vi vinna mot Norrköping, tror jag att de tycker och tänker. Och även om de inte gör det så får vi pengarna tillbaka om det blir kryss då på nollboll. Så att, nej, jag tycker att Djurgårdssidan ser bra ut. Och Europa är över. Ja, tyvärr för den här gången. Man fokuserar nu på de här matcherna som är kvar i Allsvenskan nu och försöka ta en topp 3-placering. Ja, det blir ju det som är målet nu. Att nå upp till Malmö kommer de inte göra, utan det är väl, om man kanske tar med Sirius, vilket man får göra, så är det 6 lag där uppe. 5 av dem som slåss om att komma topp 3 bakom Malmö. Och det ska bli kul att se avslutningen. Det är bara 9 omgångar kvar, 10 för vissa lag. Så att Djurgården och Sirius har ju några matcher upp där på Elfsborg och Norrköping. Så att vi gör så att vi ses som vanligt på måndag 17.30 drar vi igång Allsvensk måndag. Och här har ni lite tips inför helgen. Så ses vi på måndag. Grymt! Kör vi hårt. Yes, hej på er. Hej. Vägen, vad gör killen? Ja, men det är inte klokt alltså. Jag trodde han raka in den liksom mot helvete.